Då har vi tredje och fjärde platsen klara. Spännande att se vad det här blir för minst. I märktar. Ja, de har mycket fylar. Faktiskt riktigt bra sortiment. Och de har en egen bransch också. Verkligen. Okej, nu är det bra. Det är lugnt, jag är klar. Och alla ni som har spadar håller upp dem. För nu börjar vi närma oss prispallen. Okay, yes. Oh, we are at...